Hallå allesammans, Mr. Pixel här och idag så bjuder jag på lite Modern Warfare 3. Och det är såklart en MOAB, Moab, som ni kommer att få se. Det är det vanligaste när man laddar upp något från Modern Warfare 3. Och ja, det är inte vilken Moab som helst, utan det är min Moab. Nej, men skämt att säga då, det är inte vilken Moab som helst. Det är en av de snabbaste jag fått i GV. Och ja, jag tror att den är på 1 minut och 39 eller 38 sekunder, något sånt. Och det är ju hyfsat snabbt. Jag blev lite förvånad när jag fick den. Kommer ni nog att se kanske. Och så har de rätt mycket i luften, fienderna, så att det passade bra med en Moab. Ja, så som ni märkt så, jag vet inte om det är många som spelar Modern Warfare 3 längre. Men själv så har jag gått tillbaka och spelat detta hellre än Black Ops 2. För ja, Black Ops 2, jag vet inte. Det är hyfsat kul, men sen tröttnar man rätt snabbt på just det spelet. Men MW3 däremot, så finns det ju Moab och lite sånt man kan få. Så det är rätt nice. Även om det finns Nuclear och sånt i Black Ops 2, så är det inte lika kul att få, för det är inget man kallar in. Ja, det är inte samma känsla liksom. Så om ni undrar klassen jag använder, så kan jag ju berätta den. Det är M4A1, eller M4 som jag kallar den, med MP9 som secondary. Och här fick jag Moaben! Kallar in den direkt. Och som ni ser så har de en Osprey Gunner eller något sånt, dropship eller vad det heter, i luften. Tror det är en Osprey. Och då förstör man ju alltihop. Yeah. Nej, det är så härligt när man... Ja, så klassen. Mina perks är Scavenger, Hardline och Marksman, tror jag. Och det är min favorit setup i början. Och sen att man låser upp Assassin, Sleight of Hand och Stalker eller något liknande. Det var det. Nej, men det händer inte så mycket mer i detta gameplayet. Jag tror jag dör, efter jag dött en gång, så ska jag klippa till slutet, tror jag. Så ni kan se scoreboarden och lite sånt, vad det blev. Det är inte det bästa gameplayet här efter, utan kanske få 20-tal mer kills eller något sånt. Och här ser ni att jag försöker ta ett paket. Det är ju roligt att kolla på. Nej, det är det inte. Så jag antar att de flesta har sommarlov. Själv så tog man studenten i förra veckan. Var det så pass? Ja. 11 juni var det förra veckan. Jag måste kolla. Kolla på dörren, yeah. Ja, så nu på sommarlovet har jag varit och badat igår och idag. Eller jag badade inte idag. Ja, det var förra tisdagen. Så en vecka sedan tog jag studenten. Nice. Och ja, jag kan ju säga att jag har inhandlat ett nytt spel som heter The Last of Us. Jag vet inte om ni har hört det, men det är till PlayStation. Och jag har fått väldigt bra kritik och sånt i alla tidningar och typ överallt. Och vad kan jag säga om det? Ja, jag har kört single player rätt mycket, typ 4 timmar. Så kommit rätt långt in i det, men inte kört klart det. Men jag tänkte fråga, vad vill ni se härnäst? Skulle ni vilja se lite gameplay från The Last of Us, eller skulle ni vilja hellre se mer MW3 eller kanske Battlefield 3 eller något sånt, så går det lika bra. Bara lämna någon kommentar om vad ni skulle vilja se. Och det jag tänkte ladda upp då var lite multiplayer från The Last of Us. Och då är det såna typ Search and Destroy, fast utan någon bomb, utan bara man har ett liv och ska springa runt och döda de andra. Och sen är det något som är typ som TDM, fast med rätt lång spantid. Tills man låser upp något perk
som man kan spana närmare sina teammates och sånt. Så det är himla nice. Och ja, det är himla stort sånt multiplayer-spel på det, så det är lite svårt att sammanfatta alltihop. Men det är typ att man har 12 veckor, så varje spel man spelar är en dag. Och ja, när man har spelat 7 spel så har man kommit in i vecka, eller klarat av vecka 1 och kommer in i vecka 2, tror jag det. Och då så levlar man upp och får massa saker man kan klistra på, eller ha märken, typ emblem på sin gubbe. Och man kan ha vapen och ja, man får nya vapen och nya unlocks och allt möjligt. Men jag tänkte snacka mer om det om jag laddar upp själva gameplay från det. Så kan ni se själva vad jag snackar om och lite så. Om ni inte redan har kollat på någon annan video av någon som har laddat upp det. Ja, men det var det jag hade. Så jag tror jag klipper till slutet av gameplayet här. Och ge en tumme upp om ni gillade. Och ja, ha det gött. Vi ses efter midsommar, tror jag. Om jag inte hinner göra någon video imorgon eller så. Ja, ja, klippa till slutet var det. Nej, det blev det inte. För jag såg att gameplayet är nästan slut, så jag skiter i att klippa till slutet. Och ja, ni får sitta kvar här och kolla på videon om ni vill. Vill se hur bra det går för mig. Nej, det går inte alls bra. Men ja, det var lite kvar på gameplayet, så jag låter ni er se klart det. Och jag sätter igång musik här. Så ha det gött. Vi ses i nästa video. Hej!